ska vi prata om volymberäkning genom att vi ska ha rotation kring y-axeln. Så vi tänker oss följande. Ett område begränsas av kurvan y lika med f av x, linjerna y lika med a och y lika med b samt y-axeln. Ett exempel på ett sådant område kan vara följande. Här har vi våran funktion och så linjen a och linjen b. Så där har vi markerat område här. Det området ska vi låta rotera kring y-axeln. När området roterar kring y-axeln bildas en rotationskropp. Så vi tänker oss att det här roterar kring y-axeln, så kan vi få en rotationskropp som ser ut på följande sätt. Vi hade vår funktion och så roterar vi den. Vi kommer få en volym. Tänk oss följande, att här har vi våran funktion och sen om vi roterar tänker vi oss då att vi får en volym. Och den här volymen, den ska vi då beräkna. Och hur gör vi då? Jo, vi tänker oss att vi väljer ett visst värde på y. Det kommer då motsvara att vi får ut en viss radie på den här cirkelskivan. För vi tänker oss att vi delar in den här volymen i väldigt många cirkelskivor. Precis som vi gjorde när vi hade rotation kring x-axeln. Så här har vi en väldigt tunn cirkelskiva. Som vi tänker oss att vi då tar ut. Den kommer att ha en viss radie. Vad är då radien? Jo, det kommer att vara motsvarande x-värde. Så radien är x-värde och sen kommer den ha en viss tjocklek. Och det är delta y. Och det innebär att den här skivans volym kan vi då beräkna genom att det här är då en cylinder. Och då beräknar man den genom att anta att volym blir ungefär pi gånger. Så radien på den, x i kvadrat multiplicerat med höjden på den, delta y. Så det är skivan på en, volymen på en skiva. Och då tänker vi oss att vi har väldigt många här. Så tänk oss varje skivas volym är på följande sätt. Där vi då har ett visst värde på radien på varje skiva. Och sen summerar vi då alla skivor vi har. Då kommer vi få volymen. Om vi låter den här höjden gå mot noll, så kan vi då få ut följande volym. Att limus h går mot noll för summan av alla skivers volymer. När vi låter y gå mot delta y gå mot noll, så kan vi skriva det här som en integral. Så det innebär att rotationskroppens volym kan beräknas med följande integral. Vad är då det? Jo, att vi får en integral från nedre gräns på y-axeln a till övre gräns b. Och så pi gånger x i kvadrat. Och så ska vi integrera med avseende på y. Så integralen kan även skrivas på följande form. Att volym, rotationskroppens volym är pi. Och så ska vi integrera från a till b x i kvadrat med avseende på y. Hur kan det här se ut då? Jo, vi ska ta ett par exempel. Första exemplet är på följande sätt. Beräkna volymen av den rotationskropp som bildas när det markerade området roterar kring y-axeln. Och då har vi följande. Här har vi vår funktion och så har vi markerat område här. Och sen har vi då vårt funktionsuttryck. Och vi låter det här området rotera kring y-axeln. Det innebär att vi vill lösa följande integral. Vi ska ta ut volymen genom att ta pi och ska integrera från undergräns till övergräns. Det är inte givet här, det måste du ta reda på det. Och sen ska vi ta x i kvadrat, inte y utan x i kvadrat. Så om vi börjar med att ta ut x i kvadrat, det innebär att vi skriver om den här. Så vi får ut vad x i kvadrat är. Vilket innebär att vi börjar med y är lika med 3 sorterat med 0,5 x i kvadrat. Vi kan välja att flytta över 0,5
x kvadrat till den vänstra sidan så blir positivt. Och så flyttar vi 3y på den andra sidan. 3 minus y. Sen vill vi ut x i kvadrat. Det får vi genom att vi multiplicerar med 2 i varje term. 3 gånger 2, 6. Subtraherat med 2 gånger y, 2y. Så då har vi x i kvadrat. Sen måste vi ha nedre gräns. Det vill säga det minsta värdet på y. Ja, det är 0. Och så ska vi ha övre gräns. I alla fall det största värdet på y. Vilket vi kan se härifrån att det är 3. Så här har vi värdet y lika med 3. Så det blir övre gräns. Då har vi alltihopa som behövs för att integrera. Vi får pi. Då ska vi ta integralen från 0 till 3. X i kvadrat. Som är 6 minus 2y. Det ska integreras med avseende på y. Då tar vi en primitiv funktion. Primitiv funktion till 6 blir då 6y. Och primitiv funktion till 2y blir y i kvadrat. Och sen ska vi sätta in gränserna. Där övergränsen är 3 och undergränsen är 0. Så vi får pi och sätter vi en stor parentes. Och så sätter vi in övergräns 6 multiplicerat med 3. Det blir 18. Ska subtraheras med, och så har vi 3 upphöjt till 2. Är 9. Sätt en parentes. Och sen ska vi subtrahera med värde på undergräns. Vi ser på 0 när vi sätter in både 0. Kan vi förenkla det här. 18 subtraherat med 9. Det blir 9 subtraherat med 0. Det är fortfarande 9. 9 gånger pi. Det blir 9 pi. Vilket vi kan skriva i exempelvis tre värdesiffror. Så får vi 28,3. Och det är volymen vi har räknat ut. Så får vi volymenheten. Som exempel på när vi hade ett område som roterar kring y-axeln. Det jag tänker på då är att skriva om funktionen. Så den x är en funktion av y. Och sen att hitta integrationsgränserna om inte de är givna. I det här fallet så ser vi att det är 0 och 3. Vi tar ett till exempel. Kurvan y lika med roten x begränsar tillsammans med kurvan y lika med x i kvadrat ett område. Beräkna volymen av den rotationskropp som bildas då detta område roterar kring y-axeln. Då får vi börja med att rita upp det. Så jag har bara två funktioner. Dels har vi y lika med roten x. Och dels har vi y lika med x i kvadrat. Och de bildar tillsammans ett område. Och där har vi markerat. Det här området ska rotera kring y-axeln. Så det innebär att vi måste veta våra integrationsgränser. Vilket helt enkelt skärningspunkterna. Här ser vi direkt att det är 0. Sätter vi in x och 0. Så får vi y 0, x och 0, y 0. Så det stämmer. Men sen måste vi hitta det här y-värdet. Och då sätter vi helt enkelt de här funktionerna lika med varandra. X i kvadrat lika med roten x. Och sen får vi då lösa detta. Och löser man detta så kommer man fram till att antingen x lika med 0. Hade vi redan konstaterat att det var. Eller så är x lika med 1. Och det är den skärningspunkten när x är 1. Det gör då att vi tar värde på x. Sätter in det exempelvis i den här funktionen. Då blir y 1. Tar vi x som 1 och sätter in här får vi också y 1. Så spelar vi vilken sätt det är. Vi får att y blir 1. Så då har vi våra gränser 0 och 1. Sen har vi då två stycken funktioner här. Det kan vara vettigt att skriva om dem. Ja, y lika med x i kvadrat. Det är inget problem. För det är x i kvadrat lika med y. Där har vi vårt x i kvadrat. Men sen har vi y är lika med roten ur x. Vad gör vi då? Jo, om vi kvadrerar båda sidorna så får vi ut x och y i kvadrat. Och kvadrerar vi ytterligare en gång så får x i kvadrat. Då får vi y upphöjt till 4. Nu återstår det bara att beräkna volymen som vi
du får när det här området roterar kring y-axeln. Så hur beräknar vi då den här volymen? Jag vill ta pi och sen om vi ska integrera från 0 till 1 så gör vi precis som om vi hade haft rotation kring x-axeln. Man tar den övre funktionen. I det här fallet måste man utgå ifrån y-axeln, så den övre funktionen blir då den här funktionen. Y lika med x i kvadrat. Som vi kan då skriva om som y. Nu ska integreras med avseende på dy. Om vi bara utför den här integralen så får vi det här området som roterar. Det vill säga att vi får hela volymen, kan vi kalla det. Men det är vi inte intresserade av, utan vi vill ha det här området. Därför, om vi då subtraherar med den här integralen från 0 till 1. Och sen har vi den här funktionen och låter den rotera. Det innebär att vi kommer få det här området att rotera. Det området är vi inte intresserade av. Men om vi drar bort den här volymen från den stora volymen, ja, då får vi det här kvar. Så därför subtraherar jag med den här funktionen y lika med roten ur x. Och det har vi skrivit om här, så vi y upphöjt till 4, det är y. Och det här kallar vi för hålets volym. Det vill säga det hål som blir. Om vi tänker oss att vi enbart roterar den här, då kommer vi få ett hål. Och dess volym är vi inte intresserade av. Så vi får precis som när vi har rotation kring x-axeln, att man tar den övre funktionen, i det här fallet y, subtraherat med den undre funktionen. Och båda är redan tagna i kvadrat, så det behöver vi inte bekymra oss om. Och så integrerar vi med avseende på dy. Börja med att hitta primitiv funktion. Primitiv funktion till y vid y i kvadrat dividerat med 2. Subtraherat med primitiv funktion till y upphöjt till 4, y upphöjt till 5 dividerat med 5. Undergräns 0, övergräns 1. Sen återstår bara att sätta in. Så har pi. Sätta in övergräns, y som 1, vid en halv. Subtraherat med y som 1, 1 upphöjt till 5, det är fortfarande 1, vi 1 genom 5. Och sen har vi undergräns och båda blir 0, så det behöver vi inte skriva ut. Så det var en halv subtraherat med en femtedel. Det kan vi skriva som 3 tiondelar. Vilket vi får 3 pi genom 10. Och vill vi ha ett ungefärligt värde så kan vi avrunda det här till 3 värdesiffror på 0,942 volymenheter. Så vi ser att vi kan även i det här fallet ta ett område, rotera kring y-axeln. Det gäller bara att hålla reda på vilken som är den övre respektive undre funktionen. Eftersom vi tar hela volymen, tar man utkomman från övre, får hela volymen, så tar jag med hålets volym, ja, det är den undre funktionen, den rotationskropp den ger. Tar man den differensen, ja, då kan man skriva som övre funktion, så tar jag med undre funktion. Och det är alltid utifrån den axel man roterar kring. Roterar man kring y-axeln så kollar man vilken ligger högst upp jämfört med y-axeln. Hade vi roterat kring x-axeln, ja, då hade vi fått omvänd ordning. Så det är alltid beroende på vilken axel man roterar kring, vad som är övre respektive undre funktion.